Jag heter Simon och jobbar på Glesets datacenter i Västberga som servertekniker och kontorsansvarig. Som servertekniker så ansvarar man ju för att se till så att kunders hårdvara funkar och sätta upp nya servrar. Och det roligaste är att leka med ny teknik. Det händer väldigt mycket på tekniken. Intel börjar med grafikkort till exempel. Apple har släppt sina M2. 192 stjärnor tror jag de är just nu uppe i. Sjuka grejer. Jag har redan privat i ganska tidig ålder hållit på med servrar och sånt. Sätta upp Minecraft-servrar och spelservrar till kompisar och sånt. Sen spårar det där efter det. Nu jobbar jag med det helt plötsligt. Jag skulle säga att vägen in är att vara intresserad och göra mycket hemma och bygga egna datorer och servrar och sånt. Och sen hjälper det ju såklart om man pluggar till yrkeshögskolan och får en praktik som är lite snålskjuts in på ett företag i alla fall.